Nu ska jag visa hur ett filterbyte går till. Byte görs minst en gång per år. Först och främst ska vi stänga av aggregatet. Tryck pil ner och välj drift. Tryck pil höger och välj fläktstyrning och pil höger. I displayen kommer nu auto att visas. För att ändra på det inställda värdet trycker du på knappen OK. Då vill aggregatet att du knappar in ett lösenord för att visa att du har behörighet att ändra värdena. Lösenordet är 4 stycken treor. Avsluta med knappen OK och du ser att den aktuella nivån ändras från ingen till användare. Nu är du behörig att ändra värdet. Tryck på OK för att få markören att blinka och tryck pil upp så att texten ändras till av. Tryck OK och aggregatet stängs av. Ta sedan bort den stora luckan genom att skruva bort den svarta ratten. Bakom denna så finns det 2 stycken filter. Ett frånluftsfilter och ett tillluftsfilter. För att ta bort det främre filtret så känner du efter en stång i mitten av filtret. Ta tag i denna och tryck den in mot väggen. Då känner man att en fjäderbelastning släpper något och filtret kan vinklas och tas ut. Det bakre filtret tas ut genom att öppna den inre luckan. Även här känner du efter stången i mitten av filtret och trycker in denna mot väggen. När fjäderbelastningen släpper vinklar du filtret och tar ut det genom luckan. När det nya filtret sätts in så trycks den in mot den bakre kanten där du känner fjäderbelastningen. För sedan upp filtret och kontrollera att det sitter fast. Detta gäller för både till- och frånluftsfiltret. Glöm inte att gå in i driftsmenyn och välj läge auto efter filterbyte.